Hallå där hemma, varmt välkomna till HVT Stockholm. Djurgården spelar hemma premiär idag och för motståndet står Skellefteå. Den tidigare Djurgårdsspelaren alltså gör så här mot Marcus Sörensen. Det kostar tid i utvisningsbåset. Här tidigare möjligheten också för Olsson. Längs sargen nu, Hultström på blå. Hultström skjuter, Svensson räddar, returen är nära att gå i mål. Sörensen för Djurgården. Sörensen är nära. Och det är riktigt nära på andra pucken också. Och det var riktigt nära 0-1 på Hovet. Undanläggningen, men Djurgården går bort sig. Englund hänger inte riktigt med. Och Pessonen med fin soloaktion för Skellefteå. Han blir irriterad i hemmalaget när Skellefteå-spelaren är framme hos Tellqvist. Första situationen som sagt mellan honom och Thoresen är inget att säga om. Men den här tacklingen ifrån Brodin, ja, den kan i värsta fall bli föremål för en anmälan mot Brodin. Skott Sallinen. Svensson håller tätt. Så har den sen till Högström. 1-0 Djurgården. Pessonen bakom kassen. Holmström. Axel Holmström till Pessonen. Och den pucken går i mål via en Djurgårdsskridsko. Utjämnat på Hovet. Sallinen. Mycket effektiv i Pauke förra säsongen. Det är inte han som gör det, men Djurgården leder. Stor och högljudd Djurgårdsklack här idag. Henrik Eriksson. Den pucken har han, Marcus Svensson. Han ser chansen i Englund. Skickar pucken på kassen. Skellefteå gör sin så här långt i alla fall sämsta period idag. Och det har faktiskt bara blivit sämre ju längre matchen lidit. Första perioden var man som bäst. Andra perioden mer jämn. Men här i tredje bara tre skott på mål. Nej, jag tycker vi gör många bra saker. Framförallt så skapar vi väldigt mycket. Men det är det som det är. Gör man ett mål så är det svårt att vinna hockeymatchen. Men chansmässigt så är det där. Det gäller att göra mål på chanserna. Lite vassare powerplay hade vi behövt också. Men arbetsinsatsen är bra tycker jag.